first thing my Swedish language teacher ever told me was that the key to blending into Swedish society was joining a club. I'd moved from Wales to Stockholm for love, and before I knew it, my life had changed course for good. The reality of settling down to my new life in Sweden, though, wasn't all that I'd imagined it to be. Work was hard to find, and friends harder still. Then I met a group of men who had just started a club. I liked swimming, so I thought I'd give it a try. By the time I joined, the club had a name, Stockholm Art Swing Gents. The heart of the team was Rickard, meat buyer by day, swimmer by night. Vi ska ner under vattnet, hitta våra positioner. Stockholm Konsum här, det är en protest mot livets meningslöshet. Den meningslöshet som man märkligt nog kan börja känna i mitten av livet. Det vill säga när farten avtar någonstans. Och har man ett vanligt trist jobb, jag som har varit kötthandlare massa år, så var det här nödvändigt alltså. I guess we all felt the same and we're looking for something a little different. Martin had already mastered all the Slavic languages and Lina had sold his electric guitar. Since Lennart's promotion, he had time for nothing but work, and the grind of middle management was wearing Mark down. In the pool, he got to be the rebel. Sam had grown weary of the single life, whilst Tony's felt like one long list of things to do. And Pompous just seemed to be going round in circles. Henrik was looking for an excuse for a party. He was always the last in the pool and the first in the pub. Jonas was on a long paternity leave, and Lars was amongst his oldest friends. They'd been in rival bands as teenagers. Det hade aldrig kunnat hänt när vi var 25. Men runt 40, 35, 40 när folk är lite blasé, rockdrömmarna har liksom, de är bye bye liksom och... Och konsumet är ju lite som att ha ett band. My life was lacking any sense of rock and roll. I was almost 40 and it felt as though my career had already come to an end. At home I'd had a well-paid job in the media. Here, after a spell as a bin man, I'd landed a job as a care worker. However much I tried, I couldn't shake the feeling I'd taken the wrong turn. At least there were Thursday nights at the pool to look forward to. But synchronized swimming, Swedish style, was easier said than done. Even floating seemed beyond us.
Thankfully, we had someone to help us. Tyvärr är det inte särskilt bra på att flyta. Det handlar om tillit till sig själv och till att kunna helt enkelt. Ja, då måste ni kunna flyta upp. Ja, flyta ordentligt. Det är därför vi är här så att säga. Ja. Men varför fattar ni det inte här? Jane was the only one who knew anything about synchronized swimming. She was a prize-winning journalist who'd written a book about it. Jag var på en fest och där kom det fram en kille som sa vi ska starta ett manligt konstsignal. Vi vill att du tränar oss. Och jag tror att de skojar med mig först. Men de var väldigt, väldigt allvarliga. Jag ville att jag skulle presentera mina tankar om ett manligt konstsyn, hur det skulle se ut. Och det gjorde jag. Och då sa de toppen. Och så började vi träna. It wasn't long before we started thinking that we knew it all. Vi går för snabbt tror jag. Vi hamnar ner och det är innan det finns någon, vad heter det? Q och vi bara liksom flaffsar. Ja, man, eller att det finns... Sluta, det blir för fan bara ställa sig led för helvete. Nej, men det är samma... Vi går här. De är väldigt okoncentrerade simmare. Och där tror jag, det är det svåraste, det är det största hindret de har. Word about the team began to spread, and it wasn't long before the novelty factor of male synchronized swimming started getting us gigs. No one seemed to care that even after a year's practice, our program was far from perfect. For some of us, it was just a bit of a laugh, but for Rickard, that was never enough. Fan, jag kunde ju kört utan motdräkt då. Pussigt. Och så blir det allt jättedåligt. Ja, jag vet. Ingen musik. Bättre av det här programmet på ett år. Kan
kan bjuda på hur man... Det vore väl fantastiskt att bjuda på. Fuck off! 1, 2, 3, 4 Det känns ju som inte alla vet vad, alla vet vad som ska ske, men ingen vet när. I början så ville jag ju vara kompis med dem. Jag pratade med simmarna som jag brukar prata med. Man är lite flörtig och vi var inställsamma. Så, men det funkar inte när man ska träna några. De tyckte bara, vad fan vilka nu så tränar vi av. Man måste ju bryta till ett sådär ett gulla. Nej men kör vidare! Kom igen, kör vidare! Det är massor med fel, vi får stycka upp det sen. Det här är jätteviktigt, man ska göra huvudet. Ja men nej, vi har ett jätteproblem i programmet som vi inte står sig. Nej, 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 vi ljuder här snabbt och sen är vi där. Henrik, lägg av. Man behöver ju tålamod. Och jag har verkligen inget tålamod. Swimming in sync was the last thing on my mind. I was struggling just to keep my head above water. I'd always thought that learning the language would help me get a job like the one I'd left at home. But after 5 years, I was starting to give up hope. To make matters worse, having a low-paid job made fitting in even harder. Everybody I met seemed obsessed with renovating their kitchens. I was determined that we would too. It just meant working double shifts to pay for it all. Du är fett. Very fat man. That is not nice. No, don't laugh. Stop laughing. Stop laughing now. No, what? Quiet. I'd never realized how much a kitchen could cost. Then, just when we'd almost finished, I fell asleep and missed the shift at work. Hej. Hejsan. Jag såg att du ringt lite tidigare och jag måste säga, jag kände lite förvirrad de senaste dagarna för att... Vi har faktiskt landat i att vi tror inte det går att fortsätta tillsammans. Det är det jag måste meddela dig. Jag levde på henne i 5 år alltså. Mm, ja det är just. Och sen sa hon, ja men nu ska jag plugga. Så hon började med plugget och då förlorade jag jobbet med Sandro direkt. Jag ska visa att jag lär något. Men samtidigt, han är ju bra. Jag tror att jag känner mod innan för det. Och det är ju... Man skämmas. Lars hade more matter of fact attitude than me. He'd spent years juggling work, money problems, and life as a single dad. But his daughter was now 15, and for him, things were finally starting to get easier.
Att bli vuxen kan ju låta jävligt trist liksom. Jag tror aldrig jag blir vuxen i den bemärkelsen, för jag tycker att barnasinnet är fan så mycket roligare. Du hade ett man som heter Protectors. Så att, och så fick vi skivkontrakt rätt snabbt där, och jag gav ut en singel 1981 tror jag. Men sen så kraschade jag bolaget och så, alltså, det var så jävla läst. Ja, sen slår jag ner musiken, va. Så. Livet med timing och allting påverkar ens liv. Men sen tack vare konstsimmet så har jag kommit in i musiken igen på ett helt annat sätt. Mycket det är för Jonas. Jag börjar skriva till Komsim och nu kan sitta Jonas och jag gör i och för sig instrumental musik ihop, va? Och här skulle man kunna lägga sig simma. Får göra det, sen får vi se. Ta det därifrån. Ja, I'm open. I'm open. After a while, the gig started to dry up, and training felt like going through the motions. But then came some surprising news. Men från början trodde vi att vi var det enda manliga konsertlaget i världen. Men vi hade hört talas om Men's Cup och att det var VM i manlig konsert. Så. Och ja, det är ju klart vi måste ställa upp där. Men du, kolla här för Skina Skådre. Kolla, hur många är vi här? Synchro Libido, Ukraina, SKSO, Paris Aquatic, Upstream Amsterdam, Krasnoplavski, Stade France, Panteras Gropus, Sync Different. Från Bryssel. Bryssel? JHCC, vad fan är det? Tritons, 12 lag. No way. Och JHCC i Japan. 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 Ja, de är säkert skitduktiga. There were only 3 months to the championships. We began a search for inspiration. Det är 4, 8, 12 och sen åker vi 11. Jag vill se, så går det bort kanske någon tog. Vi kan bara liksom välja saker som inte är för svåra. Vad som händer mycket med det här, vi gör en grej. Okej, det är sådär, och nu är det blomma. Och så är det blomma, så är det blomma, så är det blomma. Så är det fucking blomma en jävla minut nästan ibland. Får blomman att snurra till exempel, vi klarar inte av det på ett sätt. Blomman är man ju less på, men... Okay.
Vad är det, 12 träningar kvar? Ambitionen är ju såklart att vi kan träna de 12 gångerna och att det är jävligt bra träningar. Att det inte finns någon tid för någonting annat än att bara träna. På att programmet blir, sitter som en jävla smäck. Jag har sagt det tidigare att nu är det 8:30 ombytt och det är inte släntra in här. För 8:30 är det torrträning. Vi har lite tid för samling. Även om jag kör 8:45 funkar bra tycker jag, så är vi för sent att börja bassänga. Hur var det som skulle missa en träning i... Alla som vet är rektorn. I really wanted to share the excitement, but all I could think, how was I going to pay for it? Men vet den här 10 000 som du pratade om förut? Ja, de behöver jag för att kunna betala alla räkningar. Jo. Men måste ha det i måndag eller? Jag måste ju lägga in alla räkningar på måndag. Och ska hinna betalas. Så då behöver de finnas på kontot då. Ja, men varför måste ni betala den här månaden, inte nästa månad? Vad sa du? Man måste börja betala av... Den där skulden ligger kvar som förra månaden, sen flera månader. Ja. Och man måste betala av åtminstone någonting. Why? Mm. Nu kan vi göra en bild på soffan där. Ja. Ja, men du kommer få se sen, det är så man gör på det. Jag måste också betala för den här hotell i Milan alltså. Nu ska vi göra en till sån här. Nu ska vi göra lite. It was our first training session since we'd been accepted for Milan. Yet we were finding it harder than ever to come together. This spelar ingen roll. Många fucking notes vi gör. Det är alltid 8:45, eller? Det ser kallt ut. Ja, men kom igen Erik, vi får till en gång i veckan. En sak som kommer suttit i hotell och skrivit allt det här. Just as we were supposed to be fine-tuning our program, we couldn't even agree on what moves to practice. Vi ger Zach en chans. Ni skulle ju behöva veta precis som vi gjorde när vi gjorde trädet. Nej, men lyssna istället. Nej, men allvarligt. Jag har ingenting med det. Jag hade kunnat kört programmet idag en av de få gångerna när ni står och ritar där. Inte för att ni är värda så jävla mycket, utan jag får så jävla mycket skit hemma för att jag är borta på kvällar och sitter, kommer hem klockan 12 och ska fixa och dona med den här jävla skiten. Och så kommer folk går inte i vattnet. Bara mobilen, men jag slipper ringa med. Men ska vi testa ner vatten då? Men det som irriterar mig är att just nu så finns det, nu är det ett gungfly alltså.
Ja, men alltså konstsimmet är inte livsviktigt på något sätt. Konstsimmet är ju inte viktigare än vänskapen i det här gänget. Självklart inte. Däremot så står det och faller med att vi har mål, och jag tycker faktiskt att det måste vara gemensamma mål. Jag kan ju många gånger känna jag eller problem med svårigheter och tillkortakommande man har som person, så en av mina är ju det att jag kan ta väldigt stor plats och ibland på andras bekostnad, va? Det är jag medveten om. Alltså efteråt blir jag medveten om det. Mitt i det så kanske jag driver min sak. Att vi kommer att försöka träffas och bestämma hur vi gör så här. Vi behöver en tränare som ni betalar. Vi ska ha någon som får lön, som kommer ut, som skriker på er och inte gör det för att de är kompisar. Det är som det är James som person. Vi spränger om vi skulle ta dit ryska landslagets landslagstränare. Vi har ju bara stått ett gillar. Den som kommer mest vill gilla. Då skrek jag inte, så tyckte det var en dålig träning. Så det var jättejobbigt. Vi har haft så fruktansvärt roligt med Stockholm Konsum här. Och så är vi så jävla arga på allihopa också. Och när coachandet fungerar så är det jätteroligt. När man faktiskt går till bassängen och folk gör som man ber dem att göra. Och så var det i början när ingen kunde någonting. Och det enda hopp om att lära sig simma Konsum, det var faktiskt att jag kunde lära er det. Och sen när vi kom på samma nivå så var det inte så roligt längre. Hade jag ju inte så mycket mer att lära ut. Jag kan ju inte särskilt mycket om konsum. The next week for a change, we actually arrived on time, eager to impress our new coach. Killar, ska vi hälsa Katta välkommen hit? Ja, välkommen! Katta was a real pro, a former Swedish champion. Vi har ju liksom inte utrymme att göra några radikala förändringar här, va? För det hinner vi liksom inte. Men däremot har vi sagt andra små saker. Det kan vara armar, det kan vara huvud, det kan vara saker man förgyller programmet med. Och det får du jättegärna fundera kring veckans krydda. Och då har vi sagt att försöker vi samla upp de här idéer kring krydder. Och så kanske vi presenterar en per vecka. Lars, hade du någon en idé på det? Jag har ett par kryddor i tre små tänder. Men då innan vi gör stolpgärna? Så blir det fast nu då? Ja, det blir en grej innan vi förändrar oss. Så att jag tänkte på helt enkelt att det ligger ju så här i triangeln. Mm. Och då på första signalen så och så gör vi bara så. Så den är till tunna och så vrider vi oss och sen är det kanonbenet. Så det sjunker man? Veva, sen en bam och sen tunna. Jag vet egentligen inte främst anledningen till att de frågade just mig, men någonting som jag tror är väldigt viktigt i ett sånt här sammanhang är att man har en vana och framförallt passion för att träna nybörjare. Det krävs ju såklart en helt annan pedagogik att dra allting från första början. Outside the pool, things were going from bad to worse. What do they say now?
liksom förberedelse. Men om hon räknar ner samtidigt att man skulle ta grovt. Hur mycket kostar det? The cat had managed to swallow a little rubber monster. With 8 weeks to go, everyone else had paid for Milan. I was starting to wonder whether I would ever get there. Jo, 11 papp, det är inte så farligt, va? 11 och 6. Det känns bättre än 20, alltså. Det känns som jag har sparat 9000. Man känns så plus, alltså. Visst är det? Och igår var det i alla fall 14 och 3. 14 och 3, 11 och 6. And we've got a cost ration is part of the price, liksom. Men de slår tog från mannen i huvudet. De tog från cost ration? Nej, de slår tog från mannen i huvudet. Men vi får tjäna 11 000 extra. Du får jobba lite mer, jag får jobba lite mer. Tjäna ihop de där 11 000 nu. Tack så mycket. Så. Tänka på att vara ganska bredbenta. Att knäna är ungefär där armarna är. Så här. Bobbla med armarna. Fötterna är flexade ner mot botten. Och så in, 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 in. Tänk på vad du gör med armarna också. De ska balansera dig. Det är att jag ser att ni blir ganska trötta och det är klart att polokick då blir man anfådd. Det är ungefär som att gå ut och springa. Som jag hoppas att fler undrar över. Det är som man kan göra någonting under veckan med, från en torsdag till en annan hemma själv. Jag kan ju rabbla upp liksom allt från gå ut och springa och hej och hå. Okay. Jag kan klura på någonting till nästa gång. Så får ni köpa eller avstå. Jävlar, alltså det är ingen rocket science. Bara det här tog man över tiden. Nej, men det är ju klockrent liksom. Hon ser vad som händer liksom. Men vi håller på själva, fattar du? Man vet de här detaljerna. Jag tycker hon får köra bra med det här programmet. Nej, men då är det väl utvecklade. Det är så jävla bra att duscha så man får upp värme efter träning. Är det därför jag ska köra det? Varje gång så blir det en godare med en whisky. En sån där fem whisky. Ja, en. Man måste ha en liten butter. Nej, jag är väldigt... väldigt dåligt. The team was gaining a new sense of direction, which was more than could be said for me. Ja, jag läser någonstans att ungefär 10% av människor upplever en sån dödsångest. Alltså. Jag tror jag kanske man känner att man är ju lite förbi peak. Det är klart att vi spelar på andra halvlek, det är det vi gör, Gilla. Första halvlek är slut. Vi står ungefär 0-0 i matchen. Det är livet som är motståndare. Det är ingen dålig motståndare. Sen finns det människor i vår ålder som liksom kommer in efter första halvlek eller kommer ut i andra halvlek och leder liksom tror att de leder med 3-0. Det är vidriga människor.
Det är nackskott, så. Men jag känner att jag får ta det ett driv framåt, va? Jag vill få 1-0 för mitt lag. Whilst I continued to feel sorry for myself, Ricard was taking his future into his own hands. He'd left the meat business and moved into an area much closer to his heart. Using his experience as the father of a disabled child, he had started a new support network. Men det är ingen glamour här. Det är inga fina hotell och tjusiga restaurangbesök. Den stora grejen var min egen identitet, alltså. Jag inte såg mig som en kötthandlare. Nu drivs jag mycket mer av frågan kring personlig assistans som jag sysslar med. Jag tycker det är en viktig bit. En extremt viktig reform som finns i Sverige. Gud, liksom, det är helt fantastiskt roligt. Sen ska jag sätta igång med dagens moment som är de här lyften. Så att om ni bara går ut och ställer er på de platser ni har. Kom igen. The lift was going to be the move that raised our 12-minute program to another level. Jag säger under, då får ni ner under vattnet. När jag ser att ni är klara så räknar jag 1, 2, 3, 4, tryck. Okej. Och under. För det är så att ni tänker på det där med benen, ni som blir lyfta. 1, 2, 3, 4. Then, out of the blue, things started to look up. I finally got a part-time job teaching film in a school. At last, I could start planning for Milan with everyone else. Jag ska börja med mig. Jag heter Dylan. Och jag har jobbat som... Hej. Jag har jobbat som filmare. Jag har jobbat som... Jag jobbar med... Hallå? Jag har jobbat med... Hej, ska vi lyssna? Jag kan börja 10 gånger. Det är skitbra. Jag heter Dylan och har jobbat 15 år med film olika slags. Och nu är jag här och jag tycker det är kul för att jag älskar film. Är det någon här som har gjort en film? Det är problemet med lyftet hela tiden är att det är ostabilt. Mm. Eller hur? Det är inte funkat. Så om vi måste gå in och simma runt, då kommer det bli lite mer... Det tror jag tar lite lång tid med våra dåliga lungor. Nu får jag göra likadant igen. Men nu så drar alla in till tunnan. Alla tre. Rickard gör ingenting. Tony snurrar så att han har fötterna dit. Pompe snurrar så att han har fötterna mot Tony. 1, 2, 3, ställ er. Och 1, 2, 3, ner. Fast snabbare. Ja, det är bra. Ja, men de momenten är bra. Ja. Och nu kommer du med.
för det kan ju funka igen. Okej, ett, två, tre, under. Suddenly it all felt so simple. Our efforts were finally paying off. Then we discovered that for one of us in particular, the time in the pool had given even greater rewards. Hold me in hand, darling foot. Jag lyfter dig, du sänker mig. Och jag har ju som sagt alltid haft en vision om att göra en lite Burt Bacharach stuk, ett storslaget med liksom blås och stråkar. Och den här låten för mig är ju dels en hommage till SKS och det, det vi håller på med. Håll min hand, ta min fot, jag lyfter dig. Kommer ni rätt ner i bassängen, flyter samman i en dröm. Under ytan, för ibland känns det som det är dröm. Där mina gränser suddas ut, håller handen tills jag kommer. Vi befinner mig just nu kanske den bästa perioden i liv någonsin, tror jag. Så konsthimmet för min del då, inte bara påverkar liksom att kunna få jobba med musik, så är det ju att jag kom in i bilden, och det måste jag ju faktiskt säga. Och det har ju också påverkat mitt liv otroligt liksom. Och vi är otroligt lyckliga tillsammans. Och det är en gång det är det jävla konsthimmet, jävla konsthimmet. Fantastiska konsthimmet. I kagel och i skön. Så vi höll ju hemligt länge. Lustigt att bli en sportkliché också. Att tränaren som blir tillsammans med sina adept. Men sen så vet jag inte hur det blev som det blev. Det blev bruskigt för älskar honom. Görs vilket land som är bäst på konstsim för herrar. Sporten domineras helt av kvinnor, men nu ska herrarna tävla om den inofficiella VM-titeln i konstsim. As we took the train from Stockholm to Milan, I started to feel that Stockholm Art Swim Gents had at last become a real team. Albeit, not a very good one. Vi strävar för någonting större hela tiden. Men det vackra ligger i den här som man är. Och de människor som finns i livet är the witnesses of life. There's no one else. No. Marco
con i Media Store, Marco Casa con voi anche questo pomeriggio per parlare di sport in maniera meno usuale rispetto al solito. Torniamo a parlare di un argomento di cui ci siamo occupati a inizio settimana, questi campionati europei di nuoto sincronizzato, se non che è un campionato tutto al maschile. E siamo qui con due esponenti della squadra svedese, che anche in questo caso la nazionale svedese di nuoto sincronizzato, Dylan William e Richard Friberg. Hello. We didn't know that this kind of sport was also for men and not only for women. Until a few years ago, I didn't know myself. Why you don't play football twice a week? Why you don't go to the pub and drink with other fellows, with other friends? We can think about it as is a sport for homosexual. Any sport is for homosexuals and any sport is for heterosexuals. We won't make any difference to that. It was a big day. Every national team was here. The Italians, the French, the Japanese, the Germans, the Czechs, the Spanish. The world champions themselves, the Dutch. And of course, all the way from Stockholm, the official Swedish national team. Du måste sitta. Bassängen här är ju väldigt mycket större än någon av dem vi någonsin har tränat i, så det blir lite annorlunda. Du ska stå här mellan det svarta strecket och det svarta strecket. Prata inte med varandra, se absolut inte förvirrad ut. Du måste psyka de andra lagen. Nu jävlar, okej? Tjeckien har inte sett. Så att jag misstänker att bortsett från Spanien då, som verkar jättenya, så att vi faktiskt kommer komma sist utanför en rally. Du lottar om startordning för tävlingen. Vi hoppas väl på att vi får starta först. We were drawn to go last.
kommer känna oss nöjda. Det ligger i sakens natur att man alltid är lite nyskad, men... Jag kommer ihåg när vi var i propaganda, och då satt du där ute och började vi liksom drog under bärsen och sa, tänk en gång att du skulle kunna gå in i vatten och göra någonting lite hårt, lite snabbt, lite humor, men ändå liksom på rätt plats i rätt tid liksom. Då var det kul. Jag är så nervös, jag kan inte tänka. Felt as though we'd never swum better. We'd even surprised ourselves. But we had no clue what the judges were thinking. Then it slowly began to dawn on us.
Jag tror mig slå dem. Ourselves the perfect ending. But what counted most of all to me was that finally we were all in sync. Was 40, and it didn't feel so bad. In fact, it felt rather good. And I'm asking myself what it means to be walking on wire. I guess I finally reached the point in life where I could stop worrying about where I was going and start appreciating where I was. Synchronized swimming might seem a silly way to spend your time, but it had offered me a lot more than just high kicks and nose clips. Even now, I can't say I'm totally in sync with swimming, but it's become my home and given me some genuine friends. And we were all world champions. Jag tyckte det var så jobbigt när jag träffade Dylan, därför att han var verkligen, precis som Lennart säger, så extremt intensiv och på min kulspruta engelska. Och jag satt där liksom och, ja, well, och Stockholm, jag är ju fin nu och sådär, med skolengelska. Jag skulle bara säga, what do you want to do with your life? What do you really want to do with your life? I guess my language teacher knew what she was talking about. I did find my key to life in Sweden. It just so happened to be at the bottom of a swimming pool. Just for me.